välkommen till den här videon. Idag är det tisdag den 12 januari och klockan är 10:06. Jag börjar ju inte riktigt videon nu, men jag var så trött innan så jag orkade inte prata. Innan min lektion så hade jag inte ens vaknat, så det fick bli lite klipp med det jag gjorde på morgonen. Och så hade jag min danslektion som ni har sett. Sen har jag också duschat och klätt på mig lite andra kläder. Min nästa lektion börjar inte förrän 12:25, eller kurslektion, ja, 12:25. Så jag har 2 timmar och 25 minuter nu att göra vad jag vill. Och jag är jättetrött. I just wanna lay down in my bed. Men en sak jag måste få göra idag är att jag ska få undan lite grejer i en låda jag har, så att jag kan ha en arbetslåda. För just nu har jag ingen låda där jag kan ha böcker, mina pennor. Jag har inget penn, jag har ingen så här penn där man ställer pennorna i, så att jag har det bara i pennskrin, och det har jag inte där jag ska ha det. Så jag ska rensa ut en låda med det som finns i den och lägga i lite böcker och sånt. Så jag tänker att jag gör det nu när jag ändå har energi, för sen i eftermiddag kommer jag förmodligen inte ha det. Så det ska jag göra nu. Nu har jag precis ätit lunch och min lektion börjar om ungefär 4 minuter, så nu har jag tagit min 2,5 timmes break. Och jag har typ inte gjort så mycket. Jag har legat i min säng och kollat på serie, för att jag fryser, jag är kall. Och jag hade energi, men jag visste inte vad jag skulle göra av den. Jag ville gå ut för att det är sol ute, men eftersom att jag fryser så liksom vill jag inte riktigt gå ut. Men nu ska jag i alla fall börja med min lektion. Som ni kan se så är det sol ute och blå himmel, så man blir ju väldigt sugen på att gå ut. Men det är fortfarande snö på marken, snö på träden, så det är ju kallt ändå. Som jag sa innan och som ni kan se här så är det soligt ute. Och eftersom att det är soligt och det inte varit soligt på så många dagar, så ska jag ta och gå ut nu en liten runda. Jag har en halvtimme på mig innan min nästa lektion börjar, så jag ska ta en kortare runda, men jag vill ändå liksom komma ut innan den lektionen slutar, för att den slutar vid 3 och då är ju typ solen försvunnit och inte så trevligt. Så jag ska nu bara fylla på min vattenflaska, sätta in den i kylen så jag har vatten när jag kommer hem. Och efter det så ska jag ju då börja med min andra lektion. Nu har min sista lektion för dagen slutat och klockan är 3:15. Och jag tänkte ta ett bad nu och sen efter det duscha, för att mitt hår är väldigt äckligt som ni nog har sett. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för att det är fettigt. Men jag tror att jag inte behövde tvätta det idag, men tydligen så behövde jag det. Så jag skulle gjort det i morse när jag tog min dusch, men då bara nej, det behövs inte. Men nu känner jag att jag behöver det, så jag ska också duscha efter det. Men först ska jag ju då sätta på badet. Mm.
Jag kom ut från badet för ett ganska långt tag sedan. Nu är klockan 17:17 och jag tänkte gå till butiken. Mamma bad mig att köpa några grejer. Så jag tänkte att jag skulle göra det nu. Och sen så ska jag lägga mig i sängen. För att jag såg nu att min favorit YouTuber har lagt upp en ny video. Och det var länge sedan jag la upp en. Så jag är jättetaggad på att se den. Så jag ska gå, handla med munskydd. Sen komma hem, kolla på den här YouTube-videon. Och börja kolla på Emily in Paris. Eller kolla på. Nu när jag badade så började jag kolla på detta. Jag trodde att det var en film. För jag ville se en film. Turns out it's not. Så jag ska kolla på det också. Det var ganska bra faktiskt. Många sa att jag ska se på någon. Jag bara nej. Men nu har jag ändå inte annat att kolla på. Det var intressant att se den. Så ja, det är mina planer nu. Efter att jag har tagit badet och duschat också. Som ni kan se, så det är därför mitt hår är blött. Nu har jag precis kommit hem från matbutiken. Och jag tänkte jag skulle visa er vad jag handlade. Överst i påsen har vi en sån här brun påse. Jag köpte en väldigt stor grön paprika. Sen har vi... Alltså det var ett stort paket, men jag tror mamma ville ha stort. Jag vet inte, men det är babyspenat i alla fall. Sen har vi 12 stycken ekologiska ägg. Som jag hoppas inte gått sönder nu. För jag glömde bort att jag hade ägg i påsen. Och ja, jag var inte jätteförsiktig i den, med den påsen när jag kom upp. Sen har vi en råsaft med... äpple, ananas, spenat, citron. I år så tänker jag verkligen, verkligen försöka att träna varje vecka. Mer gånger i veckan. Och dricka och äta mycket nyttigare. Jag vet att man säger så här varje nytt år. Men i år så måste jag verkligen fullfölja det. Eftersom det var så hemskt år förra året med corona och allting. Så även om att det kommer vara corona och man vet det i 2021, så kan man göra det bästa av detta året som möjligt. Och genom att jag ska kunna fullföra det så vill jag träna och äta bättre. Så det här är ju ett väldigt bra alternativ. Jag älskar äppel, jag älskar ananas. Jag har inga problem med spenat, jag tycker det är gott. Och jag älskar citron, så det här är ju ett väldigt bra alternativ för mig. Jag hoppas att den är god. Och sen det sista jag köpte var två stycken... Oh nej! En som jag almost dropped. Två stycken Salpellegrino limon minta. Ikväll så ska jag äta sushi. För att jag har varit så sugen på det. Och jag har inte ätit det på så länge. Och jag vet inte om jag ska dricka vatten till. Jag har druckit så mycket vatten idag. Vilket är skitbra. Jag har en till vattenflaska. Min tredje vattenflaska för idag. I kylskåpet. Men... ska jag dricka något annat till, så vill jag verkligen ha detta. För jag rekommenderar denna drickan till sushi så himla mycket. Alltså det är liksom en fräsch dricka. Det är liksom, alltså det är inte så mycket i den. Och det är liksom mynta. Mynta är så himla fräscht. Och så äter man något fräscht. Alltså jag vet inte. I really like that. Okej. Okay. Nu ska jag sätta in allt detta i kylen. Och kolla på YouTube. Som jag är jättetaggad på. Nu har jag precis ätit upp sushin och det var hur gott som helst. Och som ni såg så drack jag en San Pellegrino till och det var den bästa matchen till det som jag redan visste. Nu är klockan 7:05 och alltså klockan är ju egentligen inte så himla mycket, men alltså jag har egentligen inget mer planerat att göra idag. Så jag tänker... att eftersom jag inte filmat jättemycket idag, så ska ni få följa med på min morgondag i morgon. Så detta blir allt för idag, men vi ses igen imorgon. Jag har vaknat och klockan är 9:45 och
Och jag vaknade inte precis. Jag vaknade 9:10 och sen började min lektion 9:20 som fortfarande pågår. Det är den enda lektionen jag har idag. Den slutar vid 12 eller 20:12, men vi skulle inte ha hela lektionen idag, vilket är skönt. Slutat, och när den slutade så tränade jag och sen har jag duschat och fått på mig andra kläder. Nu tänkte jag att jag skulle planera min träning. Som jag sa igår så vill jag verkligen börja träna på riktigt. Jag vill träna flera gånger i veckan och göra det varje vecka och inte liksom göra det 2 veckor och sen sluta. Nu har jag precis skrivit klart schemat. Jag vet inte hur mycket klockan var när jag började, men jag började direkt efter jag hade spelat in när jag sa att jag skulle göra det, och nu har jag precis slutat. Så alltså, det tog ändå en stund att fixa. Nu ska jag äta lunch. Jag har inte gjort det än. Sen så ska, jag vet inte vad jag ska göra sen. Kanske ska fortsätta med redigeringen på den här videon. Jag behöver gå ut, men det snöar just nu och det är inte så varmt, så jag är inte jättepepp på det. Men ja, jag får se. Jag kom på nu medan jag kollade på YouTube att jag hade bestämt att jag skulle måla mina naglar idag. Så mitt i den videon jag kollar på ska jag börja måla mina naglar, för att jag tycker att det tar så himla lång tid att göra det. Efter att jag målade klart mina naglar så satte jag mig vid datorn och började redigera. Eller eftersom att jag satt redan vid skrivbordet så vill jag bara fortsätta och redigera videon. Så det har jag gjort tills nu. Mamma ska på träning nu och jag tänkte att jag skulle följa med henne till träningen, så jag får komma ut idag eftersom att jag inte har gjort det. För att jag snöat och jag har inte varit sugen och ja, ni vet hur det är. Så jag ska gå en promenad nu och sen så får vi se vad som händer efter det. Nu har jag inte vloggat på ett tag, men jag har ändå inte gjort något så intressant sen jag vloggade senast. Så att jag har ändå inte tänkt att det gör någonting. Nu är klockan 9:30 och jag tänkte att jag skulle avsluta vloggen här. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tumme upp så att jag vet att du tyckte om den. Och prenumerera så att mina videos kommer upp i ditt prenumerera-flöde. Och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer kolla på min nästa video. Hej då!